Bo Wiklander som lyckas med den där passningen för Bärkroth. Och här är Nyman och 1-0 Norrköping! De tillresta Peking-supportrarna får jubla. Och det är inte Kujovic, men det är Kristoffer Nyman som sätter 10:e för säsongen. Vänsterbacken Skalkic och mängder med Norrköpingsspelare. Och där är Nyman igen! Oh, vilket läge att göra 2-0! Ja, Andreas Johansson blir lite för knappt den här gången. Och Lanto hinner i fatten, och vart landar den? I mål! Ur ingenting alls, Gävles första avslut på nästan 2 timmars allsvensk fotboll. Och det är ett konstavslut ju av Jonas Lanto att lyckas lobba den där rakt upp så den syns över hela Gävle. Och sen dyker den ner i bortre hörnet. Det är 1-1. Kalcic kommer här. Avslutar! Bra skott också. Hedvall får sträcka ut för att klara. Två, fyra, fem. Norrköping spelar i offensiv box. En av dem är Kujovic! Och den tas bort på mållinjen. Ny chans för David Bo Wiklander. Nick från nära håll. Och Hedvall håller den bollen. Och det var livsviktigt för Gävle. Timmen spelad. Portin skickar in den här. Bonzo! Och vilken räddning var på av Mitov Nilsson. Ja, det är vackert. Fransson kommer i läge kanske. Ja, det blir Kujovic! Och det är mål! Emil Kujovic! Och då har Norrköping guldvittring igen! Det var borta för ett tag, men sen kommer den allsvenska skytteligaledaren och bombar in 2-1. För 6:e raka för Norrköping. Och upp i serietoppen, och Emir Kujovic gör 17:e målet. Ja, han såg att Hedan var långt ute. Tänkte dra till där. Ger istället bollen till Kamara! Som träffar målställningen. IFK Norrköping, titta! Vad glada de är! Och med... riktigt lyckliga över de här 3 poängen. Och Emir Kujovic är segerorganisatör med sitt 17:e mål den här säsongen. Har han gett Norrköping möjligheten att vara fortsatt med och kriga om det där guldet.